Varmt, varmt välkomna till seminariet Hur kan P-platserna bli färre på A-lägena? Frågetecken. Jag heter Mikael Salo och är moderator. Till vardags jobbar jag på Aktuell hållbarhet. De kommande 45 minuterna så kommer ni att få höra till ett seminarium som sätter fokus på en mycket spännande utveckling. Vi kan ju konstatera att det här med mobilitet, P-platser, är en mycket aktuell och angelägen fråga i strävan att bli och skapa en mycket mer yteffektiv stadsplanering, grön, klimatsmart mobilitet och billigare bostäder. Men för att komma dit så behöver man ifrågasätta och möjligen göra om lagstiftning, skatter, tänka om, tänka nytt, tänka annorlunda och mer flexibelt. Malmö stad har tagit en pionjärsroll genom att komma med proaktiva förslag och idéer på hur man kan tänka nytt inom mobilitet och stadsplaneringen helt enkelt. Märta Stenevi, ansvarigt kommunalråd och pådrivande bakom Stockholms stads nya parkeringspolicy och parkeringsnorm. Välkommen upp på scenen. Jag ska kanske säga att jag inte varit så pådrivande i Stockholms stads penom, men i Malmö. Förlåt, i Malmö stad, ja. Ja, och det är jättespännande att följa ert arbete och höra om det. Så jag berätta, vad är det för någonting som ni vill åstadkomma och varför? Ja, det vi vill åstadkomma är ju helt enkelt ett effektivt nyttjande av stadens mark och yta. Och ett bättre sätt att både kunna bygga bostäder, hålla nere byggkostnader och också en annan ny syn på vad det är egentligen en transport. Och under en tid så har Malmö stad arbetat med en flexibel PNOM, det vill säga man har kunnat påverka antalet parkeringsplatser som vi ställer krav på i bygglaget genom att arbeta med olika mobilitetsåtgärder. Det vi har tagit fram nu och är på väg upp till fullmäktige med i augusti är nästa steg på det. Och jag brukar jag hoppas att jag har rätt, men jag brukar säga att jag tror att vi är på väg fram med Sveriges mest progressiva parkeringsstrategi. Så får väl någon komma och säga att de har en ännu mer progressiv strategi, så ska jag gladligen titta på den. Men det vi gör då, det är att från en flexibel PNOM, och där vi också har haft under den här perioden möjlighet att arbeta med pilotprojekt ner till PNOM 0, så lyfter vi in det som en del i standardförfarandet. Och basen i parkeringsstrategin är egentligen en karta över Malmö, en zonkarta. Därför att det vi ser är hur man kan använda mobilitetsåtgärder och vilka möjligheter man har att arbeta med mobilitet beror väldigt mycket på vilken annan infrastruktur finns i den delen av staden. Hur ser helt enkelt läget ut? Och då har vi gjort en karta där vi pekar ut vilka lägen som är de som har absolut starkast kommunikationer och också bäst tillgång till service, både kommersiell och samhällsservice. Och utifrån det, samt graderat mobilitetsåtgärder, så utifrån det så får vi en matris helt enkelt, där man kan kombinera. Så att när vi har fastighetsägare som kommer till oss och vill göra ett projekt eller byggherrar som vill göra ett projekt, så kan man helt enkelt, beroende på vilket läge, vilken zon man är i och och hur mycket mobilitetsåtgärder man är beredd att arbeta med, så har man möjlighet helt enkelt att påverka vilken PNOM som ska sättas för det huset. Och i basen, i grunden, så ligger då i det här helt enkelt en önskan att vi ska inte bygga in mer parkeringsplatser i stan än vad vi faktiskt behöver. Och en syn på att ju mer transporter som kan ske med andra transportslag än bil, desto bättre miljö och utnyttjande av ytan i staden får vi. Så att det här är helt enkelt ett sätt att tillsammans med marknaden skapa incitament för nya lösningar, nya produkter, nya sätt att arbeta med byggande och bostadsbyggande och för den delen verksamhetsbyggande. Och på så sätt få ett bättre system i staden som också är lite mer framtidsanpassat. Vad säger då marknaden?
när ni tar dialogen med dem? Vi kommer ju föra, men vad är din upplevelse? Marknaden ska ju också få tycka lite här sen. Ja. Men min uppfattning är att man är väldigt positiv. Och en del i detta är att här är, vi har ju en parkerings... lagstiftning som någonstans hela tiden sätter bottnar. Och de bottnarna är idag i många kommuner väldigt höga. Och det innebär stora kostnader för bostäderna när de ska byggas, samtidigt som vi har en bostadsmarknad där det finns en ganska stor målgrupp som skulle behöva att kostnaderna blev lite lägre. Så här ser man ju en möjlighet att helt enkelt bygga billigare och bygga effektivare och inte behöva till exempel köpa mark till parkering eller gräva under för parkering, utan kunna arbeta på andra sätt. Sen ska jag också säga att vi har ju samarbete med många aktörer som dessutom drivs av samma bild som vi. Att om vi får ett bättre trafiksystem och färre bilar i stan, så finns det faktiskt betydligt mer mark i A-lägen som man kan bygga på. Det vill säga, här finns ju också en långsiktig affär i att en tätare stad också ger fler möjliga bostäder än vad en stad byggd för motorvägar gör. Mm. Det här är ju många av möjligheterna. Finns det några hinder här i ert arbete? Vad är det som går trögt? Nu tror jag att vi möjligtvis med en liten minoritetsåtermiss på vägen så ser jag att det här kommer att bli klubbat och att vi då kommer kunna börja arbeta väldigt effektivt med parkeringsfrågorna. Men vi möter ju en, vad ska jag säga, konservativ syn på vad en transport är. Vi är inte överens med alla politiska partier om att det är en bra idé att använda yta i stan till annat än bil och parkering. Så här finns ju en resa att göra också i att hitta den argumentation och visa på de system som fungerar så att vi får alla med oss. För min bild är ju, jag är fullständigt övertygad om att det vi kan åstadkomma i en stad med bättre transportsystem och med mer effektivt nyttjade ytor är effekter som är väldigt bra för alla. Mm. Och det är dit vi vill. Mm, mm. Det här kräver ju rätt så stor samverkan, ställer jag mig, och dialog med olika intressenter och så. Du nämnde att ni pratar med dem, alltså, nya aktörer inom mobilitetsområdet. Mm. Vilka är det och vilka tjänster förser de staden med? Det tycker jag är lite intressant, därför att det... Jag är ju inte så gammal i politiken. Jag har ju en bakgrund som bland annat som marknadschef och affärsområdeschef. Så att detta med segmentering och produktutveckling har ju varit en rätt stor del av min tidigare vardag. Och bilden av att marknaden så att säga bara är någon slags moln som fluffar omkring är inte riktigt sann. Det vi har sett när vi har arbetat med mobilitetsåtgärder redan i den befintliga parkeringsstrategin är ju att vi plötsligt får företag, en helt ny typ av företag som också paketerar mobilitetsåtgärder. Det vill säga skapas en ny marknad, en nischad marknad där man kan erbjuda de tjänsterna. Vi har haft bilpooler och vi har haft cykelproducenter, men vi har nu också en växande liten bransch som helt enkelt säljer mobilitetspaket till fastighetsägare. Och det där är lite intressant, för det visar ju igen på att det handlar om vilka ramar vi sätter. Där finns möjligheter i detta. Här finns också möjligheter att hitta en helt ny produktifiering, till exempel av att paketera mobilitetsåtgärder. Mm. Men hur kan ett sådant mobilitetspaket se ut då? Ett sådant mobilitetspaket kan se ut så att det finns ett avtal med en bilpool som gör att det finns en eller ett par bilar tillgängliga för de boende i huset. Då ställer vi krav på att de avtalen är tecknade på tillräckligt lång tid så att det ska finnas. Det kan innebära att det finns ett antal cyklar, elcyklar, lådcyklar för större inköp. Det kan innebära att man har kollektivtrafikkort och möjlighet att nyttja kollektivtrafiken. Till och med något exempel på där man har blandat in en Dramatenväska i varje lägenhet, haft förslag på det. Det kanske inte är det mest effektiva åtgärden, men det är fortfarande intressant på hur man ser på vad som är en resa, en transport och ett inköp. Mm. Det här handlar ju delvis om beteende också. Beteendeförändring, synen på bilen, kärleken till bilen, möjligen så här generations...
perspektiv finns det att lyfta in här? Hur ser ni på det? Hur resonerar ni kring det? Vi ser ju, eller jag är ju övertygad om att vi kommer att behöva bilar i vår vardag även i framtiden. Jag är däremot övertygad om att vi inte behöver så många bilar som vi har idag. Och jag ser ju med tyvärr sorgligt stor tydlighet hur mycket negativa effekter vi har i våra städer av den alltför stora bilparken i form av utsläpp, i form av klimatförändringar, i form av yta som går till hårdgjorda asfalterade ytor istället för att kunna användas till grönytor eller till bostäder eller till parker. Men jag tror att här är en, vi ser ju trender hos de unga som tyder på att man väntar längre och längre med att ta körkort och inte heller har samma syn på ägandet av bilen som man hade tidigare. Det vill säga att man går från att själva ägandet av bilen är det centrala till att transporten mellan punkt A och B blir det som man efterfrågar. Och då blir frågan istället inte var ska jag köra min bil? Utan frågan som vi behöver svara på är hur tar jag mig snabbast och bekvämast från punkt A till punkt B? Och då finns det plötsligt väldigt många fler val om vi kan erbjuda de alternativen än bara bilägandet. Bilägandet ska man ju också ha med sig, inte direkt billigt. Det är förknippat med en väldigt hög kostnad. Är man en ensamstående, en familj med en ensam vuxen till exempel, så är det en stor del av den disponibla inkomsten som ska läggas på ett bilägandet. Och när vi kan bygga städer med transportsystem som erbjuder attraktiva alternativ till bil, så har vi också möjlighet att frigöra resurser för den enskilda hushållet som man faktiskt kan välja att lägga på annat. Mm. Stadsplaneringen spelar en stor roll i detta som ni har rådighet över. Hur har ni vägt in de aspekterna, de liksom förändrade förändringarna inom stadsplaneringsarbetet helt enkelt, och den utvecklingen? Där blev den här kartan väldigt viktig. I den handling som går upp till fullmäktige i augusti så ligger där en karta med en viss zonindelning. När vi diskuterade den så var en diskussion som vi hade i framtagandet av den kartan, det var hur väger vi in kommande infrastruktursatsningar? Därför att om vi påbörjar en detaljplan idag så kan man säga att någonstans med tummen och pekfingret, om saker och ting flyter på hjälpligt smidigt, så kanske det står ett hus om 5 år. Om 5 år så har vi påbörjat rätt så mycket av de infrastruktursatsningar som ligger i storstadsavtalet till exempel. En del av dem kommer till och med att stå klara. Så det innebär ju att vi kommer ju att behöva ha, i den här parkeringsstrategin så kommer det behövas uppdateras den här kartan efterhand. Och vi behöver hela tiden ha ett litet framåtlutat perspektiv så att vi ser när det här huset är klart och folk flyttar in och när de har bott där ett tag. Vad är det för situation vi har med kommunikationer och utbud då? Så att vi hela tiden tittar framåt, därför att vad vi kan erbjuda för kollektivtrafik och vad vi kan erbjuda för cykelinfrastruktur kring de här lägena är ju avgörande för vilken P-norm man ska kunna bygga med. Och det innebär att vi behöver hela tiden titta på vad är det för situation som man faktiskt kommer att bo i, för det är ju det vi ska sen sätta, göra bedömningen av vilket läge den här zonen ska bedömas som. Mm. PBL styr ett så mycket här. Och massa andra skatter, förmånsbeskattning exempelvis. Om du skulle vara till exempel statssekreterare hos Peter Eriksson i regeringen. Vad skulle du då konkret vilja ändra på för att kunna genomdriva den politik som du vill? Mm. Alltså, jag ska väl säga att vi kommer väldigt långt som ni hör. Vi kan göra väldigt mycket inom ramarna för den lagstiftning som finns om vi bara vågar försöka och vågar pressa på. Men det jag skulle önska mig framåt, det är just att vi inte uttryckligen pratar om parkering. Parkering är en oerhört liten nischad del av transportbehoven i en stad. Extremt liten. Men som tar väldigt mycket yta. Om vi istället hade i lagstiftningen hanterat mobilitet. Vad är det för transportbehov staden har? Vad är det för transportbehov, förflyttningsbehov? Vad är det för resebehov som medborgarna i en stad har? Hade vi fått till den svängningen, då hade vi kunnat också börja arbeta ännu mer
effektivt och ännu mer progressivt med hur vi ser på vad det är som behöver erbjuda sin stad. Det vill säga där kommunen inte bara förväntades planera för parkeringsplatser utan där kommunen förväntades planera för medborgarnas resebehov och allt vad det innebär i form av investeringar i infrastruktur och möjlighet att transportera sig på andra sätt än bara med bil. Mm. Så mobilitet snarare än bara den lilla nischen parkering. Okej. Okay. Bra. Vi sparar den. Det är nämligen så att vi ska få träffa statssekreteraren Alf Karlsson hos om en liten stund. Innan dess så ska vi få träffa just den lokala marknaden, de lokala företrädarna i Malmö. Välkommen upp Susanne Rickardsson, Fastighetsägarna Syd på scenen. Hans Wallström, hållbarhetschef på Skanska. Kommersiell utveckling i Norden. Välkommen upp på scenen. Och Björn Fredriksson Möller, affärsutvecklare på E.ON Energilösningar. Och nu är vi väldigt nyfikna på hur tar ni emot Malmös linjeförslag? Hur jobbar ni själva med mobilitet? Susanne, varsågod. Börjar du? Hörs jag? Ja, det gör jag. Men jag kan väl säga så här att i grunden så är ju självklart fastighetsägarna och då kan jag ju prata för hela federationen och Sverige är positiva och månar ju de flexibla normerna. Vi har precis släppt en egen rapport som heter Från parkering till mobilitet så att det är ju kanske lite svårt att få till en riktig sån här kontradiskussion här uppe. Men det finns en del utmaningar i det tycker jag ändå. Vi har länge värnat och verkat för att vi ska ha bättre anpassade normer. För det är verkligen stor skillnad på vilket läge man befinner sig i staden. Men det finns två saker som jag tycker behöver belysas ytterligare och som är väldigt viktiga för att vi inte ska få godtycklighet i behovet. Och det ena är riktlinjerna behöver konkretiseras när det gäller utformning och mobilitetsåtgärderna så att inte det blir... Ja, hur man känner eller tycker på handling. Nu är jag väldigt nere i konkret, men det blir lätt det när man ska tolka. Och det andra är tillgänglighet för andra. Vi lever i en arbetsmarknadsregion som förvisso Malmö är motorn i, men där det är väldigt många andra kommuner som ska pendla in. Och vi har en stor inpendling i Malmö när det gäller arbete och de måste också rimligen få plats i den planeringen. För annars så blir staden inte tillgänglig för alla. Så att det är väl de två. Mm. Tack så mycket. Vi går vidare till Hans. Vad... Vilken ände tycker jag ska börja? Är det med kring P-normen eller vad vi gör? Ja, men du kan börja med att berätta vad ni gör. Sen okay. Kan du kommentera det. Jag kan väl tycka att om jag lyssnar på det Marta sa så det känner jag igen rätt mycket av det vi gör i det hon sa. Vi jobbar ju med att utveckla kontor huvudsakligen och det är vår nisch. Om man tittar på miljöbelastning för det så är det ju hur vi bygger och vilka material vi använder och massa sådana saker. Energianvändning. Men vi också tittar på, om man skulle titta på det riktigt stora perspektivet så är nog hur våra hyresgäster transporterar sig till och från sitt kontor för att ta sig till och från jobbet. Det är kanske den verkligt stora miljöpåverkan. Så, och det gör ju också att var vi placerar den, om vi placerar det i ett väldigt bra kommunikationsläge är egentligen kanske den största miljöpåverkan vi kan göra, positiv miljöpåverkan. Och därför så, bland annat av det skälet, så försöker vi också placera våra kontor i bra kommunikationslägen och helst med där det finns spårbunden trafik. Därför att då påverkar vi hyresgästerna att resa på ett bra sätt och ta sig till och från jobbet på ett bra sätt och minska den belastningen. Sen försöker vi också jobba med att göra bra lösningar för cyklister till exempel så att det finns bra parkeringsplatser för cykeln. Den kan ställas på ett säkert sätt. Det finns bra duschmöjligheter, omklädningsmöjligheter när man kommer till sitt kontor. Ett antal sådana saker. Och helst kanske inte i kollision med bilar då, för det är väl också en lite komplexitet. Alltså att du har biltrafiken ju ändå det som ofta styr hur huset ska se ut och ett antal andra saker. Vi jobbar också faktiskt försöka bidra till bättre kommunikationer i de lägen vi är, sen, om det inte finns tillräckligt bra kommunikationer. Jag har ett exempel där vi jobbar i Göteborg med något som heter Citygate.
ett projekt som vi vill bygga, och om vi får bygga det, då kommer det också skapas mer allmänna kommunikationer som en koppling till det projektet. Så det är också ett sätt att vi försöker skapa bättre kommunikation där vi är. Men sen är det sådana saker som att det finns bra information om allmänna kommunikationsmedel, informationsskyltar i byggnaden. Kanske att det finns lånecykel, som du nämnde. Så att de som sitter i huset kan låna en cykel och ta sig dit de ska i arbetet. Bilpool har vi på ett antal ställen också, där det finns alltså möjlighet att låna en bil istället för att man ska ha en egen bil. Så att vi håller på med ett antal sådana saker. Kan vi nämna en sak till som ju egentligen är kopplat där. Vi håller också på med en well-certifiering på ett antal projekt, bland annat i Malmö för ett projekt som heter Epic. Och det handlar om att öka hälsan och välmåendet för de som sitter i huset. Och där finns ju också hur man tar sig till och från jobbet till exempel. Om man kan ta cykeln så ökar ju det hälsan och välmåendet också. Så det ligger i linje med det arbetet också, att öka hälsa och välmående bland våra hyresgäster. Mm. Så det är inte bara miljövinster utan även hälsa? Nej, det är mycket hälsoeffekter också. Jag menar, om vi får våra hyresgäster, om jag nu jobbar på Skanska, det är en ganska stor koncern, om vi kan få våra egna anställda att röra sig och se mer så är det också en väldigt positiv effekt att till exempel att man kan cykla mer. Sen jobbar vi, om man tittar på lite mer framåtriktat, så jobbar jag också med något som heter CityLab som är en stadsdelscertifiering. Där det handlar om att utveckla en hållbar stadsdel. Skanska var involverad med några pilotprojekt och jag själv är involverad i själva framtagandet av det nya systemet. Och det handlar om att bygga hållbara stadsdelar, och där kommunikationer är en väldigt viktig del av det hela. Alltså hur man rör sig i stadsdelen och hur man tar sig till och från stadsdelen. Så det kan man säga är någonting som jag ser kommer framåt. Vi kan hjälpa till att bygga nya stadsdelar och kanske utveckla befintliga stadsdelar via ett sånt här certifieringssystem. Det var lite frågan om vi hade några synpunkter på den här nya parkeringsnormen. Och jag kan säga så här, vi har ju svarat, i en remiss tidigare. Jag har själv inte varit så delaktig, men vi är ju generellt sett positiva. Därför att vi försöker minska mängden p-platser i våra kontor. Och hela själva inriktningen är helt rätt. Så att det är inte det. Däremot så har vi kanske hittat några delar som vi inte är helt nöjda med. Och bland annat, om man nu finns i Malmö, så finns det en del där som heter Hylje, där vi själva har vårt kontor. Där har man då föreslagit exempel att man ska byta zon från zon 1 till zon 2. Och zon 1 är ju innerstadsläge med bra kommunikationer, zon 2 är mer ytterstad med dåliga kommunikationer. Vilket innebär att om vi ska göra till exempel vårt regionalkontor i Malmö, Klipporna, om vi skulle byggt det efter den nya normen, skulle vi behöva 50% mer parkeringsplatser om vi skulle följa den nya normen. Alltså 50% mer yta för parkering. Och det är för att man har bytt zon. Så att det finns vissa effekter som kanske inte är önskvärda. Åtminstone i mitt perspektiv eller i vårt perspektiv. Mm. Men det är säkert en bieffekt av det hela och något som kanske kan diskuteras. Mm. Tack så mycket. Du får en liten lista att kommentera sen. Vi lyssnar också in Björn Fredriksson Möller, affärsutvecklare på E.ON. Mm. Och ni ska flytta ert kontor till nya lokaler 2021. Det stämmer. Och jag vill bara helt kort börja med att vi har antagit ett mål om att vi ska vara helt 100 2025. Det innebär att allt vi säljer ska vara förnybart eller återvunnet. Värme, el, biogas, allt. Vi ska även vara helt 100 i våra egna transporter 2025. Så vi jobbar jättemycket med transportutmaningen. Vi har även antagit tjänstebilsutmaning, vilket innebär att alla våra egna tjänstebilar ska vara el och biogas till 2025. Eller 2020, förlåt. Men sen är det sant, vi ska flytta till ett nytt kontor. Och jag tänkte ta upp ett ord som Märta var inne på här. Attraktivitet. Jag tror det är nyckeln i det här. Det måste vara lätt att göra rätt. Vi måste ha verktyg som styr så att det blir lätt för konsumenten att göra rätt sak, att göra rätt val. Man ska kunna välja rätt transportmedel till rätt resa, helt enkelt. Och där jobbar vi både med våra egna transporter. Vi har poolbilar. Vi har bilar som är ute i verksamheten och kör långa sträckor varje dag. Där behöver vi en sorts drivmedel. Det är förmodligen biogas även i fortsättningen. Vi har bilar som kör kortare sträckor. Det kan vara el. Vi har de riktigt korta sträckorna. Där använder man såklart cykel. Vi har lånecyklar, elcyklar. Så våra egna resor, där har vi jobbat ganska mycket och de är vi på. Vad gäller vårt nya kontor så har vi haft en enkät ute och efterfrågat vad våra anställda vill ha.
Och det är ju egentligen, vi vill ju vara en attraktiv arbetsgivare också. Och då måste vi ta hänsyn till lite grann, vi var inne på det här. Alla, om man flyttar 1200 människor till en arbetsplats så har inte alla valt just den arbetsplatsen, utan det är vi som har valt den åt dem. Och då vill vi inte att hälften ska sluta för att det inte passar deras livssituation. Så därför måste det finnas en viss flexibilitet för olika typer av lösningar. Och där samverkar vi gärna genom att titta på vilka lösningar är mest attraktiva för våra arbetsgivare. Det kan vara bilpooler, det kan vara lättare hjälp att nyttja kollektivtrafiken. Och informationsskyltar tror jag är jätteviktigt för de som pendlar in från kranskommunerna till exempel. När går mitt nästa tåg? När går min nästa buss? Och bara sådana här som hur vädret ut om man. Det kan vara en avgörande faktor hur man tänker sig sin transport. Men det måste finnas alternativ även för dem som har en krånglig livssituation med ensamstående med barn har nämnts. När man kanske har två eller tre olika platser där man ska lämna och hämta barn. Vi vill inte att vi ska tappa en del av våra anställda för att vi byter kontor. Så det måste även finnas lösningar för dem. Så en flexibilitet, rätt transport till rätt resa är saker som vi jobbar jättemycket med. Och resultatet av den här enkäten, den får jag ta som en cliffhanger till nästa år då. Vi har något år på oss innan vi är framme med vårt bygge. Men vi har inte hunnit sammanställa alla resultaten från enkäten än. Tack. Märta, vi har fått lite passningar här. Det ska vara tydliga riktlinjer. Zonbyten riskerar att ställa till det. Det ska vara lätt att göra rätt. Vad är din kommentar på? Ett par av dem hänger lite ihop, detta med godtyckligheten. Vi har ju inte haft den typen av zoner egentligen i parkeringsstrategin, utan det har ju varit en mer bedömning från projekt till projekt. Så att det här är ju, den nya parkeringsstrategin är ju ett sätt att komma ifrån en godtycklighet och emot en större tydlighet i och med att vi kan visa på var i stan vi bedömer möjligheten för att sänka pennormen som bäst. Sen är det inte en eller två zoner som du säkert vet om, utan det är ju fem. Så att Hyllie är näst högst. Det är de två som har så att säga bedöms som mest attraktiva där man kan gå lägst, där man kan gå ner till PNO 0 om man arbetar med väldigt kraftfulla mobilitetsåtgärder. Det är kring Malmö C och det är kring Triangeln. Vi hade en stor diskussion kan jag säga om Hyllie, inte tillsammans med tjänstepersoner och inom politiken. Därför att Hyllie har fantastiska kommunikationer och framförallt för verksamheter har Hyllie fantastiska kommunikationer. Där saknas fortfarande en del samhällsservice för de boende. Och det är anledningen till att den än så länge ska jag säga då inte har bedömts vara lika starka möjligheter som Malmö C eller Triangeln. Så där blir ju en lite olika bedömning kanske då beroende på om man tittar på verksamhetslokaler eller på bostäder. I detta kommer ju också att jag tror inte att vi kan bli för fyrkantiga. Därför att jag tror att det är en till synes, vad ska jag säga, att till synes arbeta bort godtycklighet genom att bli extremt tydlig eller fyrkantig riskerar att istället bli väldigt godtyckligt därför att verksamheterna har olika förutsättningar. Lite det som Eon är inne på. Att beroende på vad det är för behov man har, och för det gäller ju då även i bostadssituationerna, så tror jag att det kanske ändå behöver finnas ett utrymme för vad är det för kombinationer. Men det här är, jag skulle säga att detta är ett steg mot att bli mindre godtycklig än vad vi har varit i den nuvarande parkeringsstrategin. Och sen kan vi nog efterhand jobba fram en ytterligare tydlighet och övertygande. Och jag tror att Hyllie ganska snart i en revidering av den kartan kommer att anses ha så god även samhällsservice och kommersiell service att man faktiskt ser det som ett zon 1. Sen vill jag bara då, sen måste jag också säga, när det gäller planering för inpendlingen så har det ju aldrig legat på bostadsbyggandet. Nej.
Och tidigare har vi haft en fast norm för verksamheter. De har inte omfattats av den flexibla P-strategin. Det vi får nu är ju en större möjlighet för verksamheter att planera för inpendling. För det är där den planeringen måste ske. Där och ifall kommunen ser ett eget behov av parkeringshus. Men det kommer aldrig ligga på bostäderna. Utan det kommer ju i så fall att handla om just arbetsgivare som ska bygga för en verksamhet. Och som då behöver ta höjd för vad det är man behöver. Och det finns idag inget maxtak på parkeringsplatser. Det finns ett PNOM är ett golv. Det är vad vi minst kräver. Det finns ingenting som hindrar fastighetsägare att bygga 10 gånger så många parkeringsplatser som det vi kräver i ett bygglov. Det kan man fundera på om det är bra lagstiftning. Men det är lite en annan fråga. Men det är ju faktiskt upp till den som bygger. Så att vi ställer inget krav på ett max. Men däremot så sätter vi ett golv. Och det golvet är oftast så att man vill dra ner. Och vi vill gärna se det minska så vi inte använder yta i onödan till parkeringsplatser. Men ser man ett behov i sin verksamhet att bygga fler parkeringsplatser än det vi minst kräver så finns det idag möjlighet att göra det. Mm. Korta kommentarer från er var, sen ska vi hälsa allt välkommen upp på scenen. Det tror jag ju. Jag tror ju inte det är någon som gärna vill bygga fler parkeringsplatser. Men man måste också, vi måste skilja på när vi jobbar med nyproduktion och få ihop kalkylen på nyproduktion och ombyggnad och lägga på mer parkeringar. Men det jag var ute efter här, det är den här omställningsperioden. För att det är ju inget tuttal om att med digitaliseringen och med automatiseringen så kommer vi att få städer som ser helt annorlunda ut. Men vi kan inte bortse från att vi måste kunna, jag vet inte, någon lärde mig blandresa. Vi måste kunna ta både bil och kollektivt och så länge inte allting fungerar optimalt och staden är till för fler. Så att det krävs att man tänker till i helheten. Tack, Hans. Kort kommentar. Ja, det var egentligen bara varför man sätter så att säga min-normen och inte sätter max-normen. För det vore på det sättet egentligen kanske mer logiskt om man nu vill begränsa mängden bilar och mängden B-platser. Nej, och det är kanske en komplexitet självklart. Då, så att, men det vore ju kanske bättre åtminstone långsiktigt om man vände på den biten helt enkelt. Jätteöverens. Bra. Ja. Var det ingen debatt där? Då har vi, nej, det var ingen debatt där, men vi har kalibrerat synen från den lokala, regionala marknadsaktörerna. Välkommen upp på scenen, Alf Karlsson, statssekreterare. Miljöpartiet representerar du och du är verksam hos bostads- och digitaliseringsministern. Sitter i regeringen. Berätta, vad säger man i regeringen om Malmös förslag och om det som du har fått höra här? Jag har inte läst. Nu bara har jag hört om det. Men det som är väldigt tydligt det är att vi ska bli fossilbränslefria, vi ska bli klimatneutrala och Sverige ska leda det arbetet. För att vi ska kunna bli det, då krävs det att vi har 290 kommuner som samtliga på det sätt som de kan bidrar till det. Ett sätt att hantera den frågan är just hur man bygger staden och hur man bygger de omkringliggande samhällena och gör det på bästa möjliga sätt. Det verktyg som vi har att jobba med inom bostadspolitiken, det är plan- och bygglagen. Plan- och bygglagen säger att man ska ha ett krav på, man ska i detaljplaner reglera liksom lastning, lossning och parkering. Plan- och bygglagen säger inte att man måste ha en P-norm. Så. Det finns inget krav på att ha en P-norm. Den säger att ni ska tala om hur ni ska lösa lastning, lossning, parkering. Sen är det upp till kommunen att bestämma sig för hur ska man göra exakt det här. Så något krav på P-norm eller sånt finns inte. Däremot så är det väldigt många kommuner som tycker att det är ett smidigt, transparent och väldigt tydligt sätt att kommunicera det här. Det som det finns krav på det är parkering för personer med funktionsnedsättning. Det är liksom det tydliga kravet som finns. Och det här det ger också bra möjlighet för väldigt stor flexibilitet för kommuner som Malmö till exempel som vill gå före och jobba med mobilitetslösningar för att just inom ramen för det som lagen säger vi ska hantera alltså fordonen, att fordonen kan få någonstans att vara, för det står ingenting om bilar heller, utan det är bara liksom om fordon. Och att de, så att man kan hantera det och liksom lösa
konkreta problem, utmaningar och behov som finns. Och det jag tror är en stor utmaning där, det är hur man kommunicerar med blivande hyresgäster, lokalinnehavare eller bostadsrättsinnehavare. Att här har vi, du flyttar in i ett hus med en P-norm på 0,1 för vi har en mobilitetslösning. Det innebär att om du köper din bil så kommer det bli väldigt svårt för dig att parkera. Det är saker som folk har väldigt svårt att få information om och som det är svårt att förstå det. Och så det tror jag är en sak som man behöver jobba med där för förståelse. En annan sak som man behöver, som många kommuner jobbar med, som jag tycker är intressant och bra, min egen hemkommun jobbar med det, det handlar om att faktiskt ha betalt för gatuutrymmet. Vi har många kommuner i Sverige idag som tycker att det är en fri nyttighet att parkera var man vill och hur man vill nästan. Och inse att det här med att använda kommunala gatuutrymmet är faktiskt värt pengar. Så, men det vi har gjort för att liksom, vi vill ju ändå liksom stimulera att kommuner går före, att kommuner jobbar, det är att vi har gett Boverket ett uppdrag att jobba med för att de ska kunna införa flexibla parkeringstal, så har de fått ett uppdrag att ta fram ett underlagsmaterial och rekommendationer till kommuner om hur sådana här flexibla parkeringstal kan tillämpas. Gör en exempelsamling, visa på goda exempel, tala om att så här har olika kommuner jobbat, så här tycker vi att man kan jobba, och så få, för att visa på att det finns olika mobilitetslösningar, för det vill vi liksom driva på och bidra till. Men jag tror att en viktig sak som vi kan hjälpa till med, det är ett stort uppdrag som vi har gett Boverket som handlar om PBL-kompetens. Nämligen, och som riktar till att alla som handlägger och jobbar med sådana här frågor inom kommuner, landsting, regioner, de har en källa till kunskap och fylla på kompetensen. För det finns en hel del okunskap inom det här området. Men det jag tycker är jättebra att vi har kommuner som går före, testar systemet lite grann och ser liksom hur långt kan man gå. Och det här väcker känslor. När vi, min hemkommun Uppsala till exempel, bestämde sig för att alla gratisparkeringsplatser i innerstan skulle försvinna, man skulle börja ta betalt, så väcker det frågor om varför ska inte jag få min bil och hur ska vi lösa? Men sen när man sen följde upp det efteråt så visade det sig att det finns ju ännu, det finns ju fortfarande tomma platser. Och den marknadsekonom som jag ändå är, tänker, då finns det väl ett utrymme att ta mera betalt då. För det kan ju, marknaden funkar ju så, man kan ju prissätta varor, men det är mera Alf, privatpersonen så, som tänker lite kring det. Men jag tror att liksom, man behöver se mera på alltså, att marknadsmekanismer bakom parkering. Och man behöver se mera på att det här är en stor kostnad när man bygger bostäder. Och då finns det bra lösningar som leder till bättre mobilitet, ökad folkhälsa och lägre byggkostnader. Som till exempel parkeringsgarage, utkanten av stora bostadsområden. Jobba med kollektivtrafik, mobilitet inom områdena. Det blir liksom en win-win för alla. Och då löser man också de här med inpendlingen och utpendlingen och sånt som behövs. Men sen har vi ju avslutningsvis riktigt spännande kommuner, en som inte finns med här, som är Göteborg till exempel, som nu har börjat planera för de här uppkopplade självkörande fordonen i gatuutrymmet. Det ställer nya krav på hur kommuner bygger den moderna staden. Det kan vi nog ha ett eget seminarium om. Tack så mycket, Alf. Märta, vad tänker du när du hör Alfs kommentar på ert arbete? Och det är ganska mycket konsensus här, känns det som ändå. Ja, men det tror jag att det är, för att jag tror att vi alla ser att det är väldigt få som har glädje av att vi bygger parkeringsplatser för sakens skull. Byggindustrin har ingen glädje av det, fastighetsägarna har ingen glädje av det, vi som kommun har ingen glädje av det, och den enskilde medborgaren har inte heller någon glädje av det, eftersom det innebär att det går resurser till någonting som i slutändan faktiskt inte behövs. Jag tänker att det är... Men jag tror igen att i grund och botten så börjar vår syn på vad det egentligen är vi ska planera för ändras. Som Alf säger så i PBL så är det lastning, lossning och parkering.
Och det är ju en bild, det är en beskrivning av en verklighet när vi planerade städer kring våra biltransporter. Och våra städer lever ju fortfarande med konsekvenserna av den planeringen. Idag har vi rörelsemönster som ser annorlunda ut och som kommer att behöva se ännu mer annorlunda ut i framtiden. Lastning och lossning är ju intressant, det är lite så här sidospår kring ämnet, men vi har just i takt med att vi får täta städer så kommer vi ju också ha behov av att klara fler varutransporter in i staden på mindre yta. Vilket kommer i sin tur och innebär, tror jag, affärsmöjligheter för helt nya typer av tjänsteföretag när man kan börja arbeta med samordnad varudistribution. Inte nödvändigtvis kommunalt eller för kommunens verksamheter enbart, men för olika produktkategorier eller för olika områden i stan. Här finns en jättemöjlighet för den som kan komma med en bra affärsmodell för den typen av distribution. Och det knyter an till parkeringsdimensionen i PBL, att i takt med att vi mer och mer börjar se på hur behöver människor förflytta sig från punkt A till B snarare än var ska jag ställa bilen, där det inte längre är en given utgångspunkt att det var så man tog sig mellan A och B. På samma sätt som att det inte är givet att varje företag kommer att köra in med en tung lastbil in i centrala Malmö, utan snarare hur får man varan från punkt A till punkt B. Då ställer det plötsligt nya krav på hur vi ser på planeringen och vad det är vi tar höjd för. Och jag ser väldigt, väldigt positivt på uppdraget till Boverket. För jag tror att det här är en diskussion som vi skulle må väldigt bra av att ha tillsammans och med fler kommuner, dela varandras erfarenheter och också dela erfarenheterna från näringslivet. Vad är det som fungerar och inte? Dela det med kringliggande kommuner också kring hur vi klarar de här flödena emellan. Men jag tror att det finns fantastiska möjligheter i detta just när vi frigör resurser och frigör yta i stan. För tänk vad vi kan göra med den ytan. Susanne? Ja. Jag håller med dig, men anledningen till att vi har ett konsensus här uppe är att vi är ju inte nere på detaljerna. För det är när vi kommer ner i verkligheten som vi inte kommer ha konsensus i vissa frågor. Och två saker skulle jag vilja poängtera i alla fall som är väldigt viktiga för oss fastighetsägare. Självfallet är det så att det kan inte vara rimligt att diskutera mer parkering, högre norm och en massa mobilitetsåtgärder när vi förtätar ut i miljonprogrammen i Malmö till exempel, som ligger mitt i stan redan och där redan finns massor med parkering. Och sen två, Helsingborg har gjort någonting som jag tycker är väldigt bra när det gäller just det här som Alf är på med inpendling, och det är Landborgskopplingen. För Landborgskopplingen, även om den har debatterats hårt, där tillgodoser man både gående, cyklande, att man får stadskärnan tillgänglig för fler och att man kan komma in i staden på ett vettigt sätt. Så att det gäller liksom att kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt, så att vi ska gå mot ett mer från parkering, alltså jag är rörande överens om det, och det är alla fastighetsägare också, inte minst på nyproduktionskalkylen. Men vi får inte heller missa att vi är i en omställning. Vi kommer behöva vara flexibla. Snabb replik från dig då. Ja, jag är övertygad, jag håller med dig. Vi brukar vara ganska överens. Men jag tror inte att jag håller med dig riktigt hela vägen. Nej. Därför att jag är övertygad om att när vi kommer ner på detaljnivå så kommer dina medlemmar och kommer att vilja ha lägre parkeringsnorm, inte högre, hos oss. Så att de kommer inte att komma springa till oss och säga snälla, får vi lov att bygga mer parkeringsplatser. Nej. Möjligtvis kommer man att säga snälla, kan vi få bygga mindre, för vi hoppas att någon annan bygger mer. Men den mekanismen finns inte, utan varje fastighetsägare äger ansvaret för parkeringsbehovet eller för för lastning, lossning och parkering. Däremot har vi ju parkeringslösen. Och det är ju en del av verktygen i den här verktygslådan. Det vill säga, ska man få täta i miljonprogram och där finns tomma parkeringsplatser i huset bredvid, ja då kan det vara en del av lösningen. Det vill säga, man hyr de parkeringsplatserna där. Det är ett utmärkt sätt att använda yta på ett mycket, mycket bättre sätt. Så att där finns verktyg för den typen av situationer. Vi kommer inte att tvinga fram byggandet av parkeringsplatser i de lägena, utan där finns alla möjligheter att arbeta med parkeringslösen. Exakt. Och i längden även mobilitetslösning. Men det viktiga där, är ju att fastighetsägarna har ju alltid sin enskilda affär. Men vi som fastighetsägare, som samhällsbyggare, vi måste ju se till att attraktiviteten för livet i staden måste ju finnas mer än bara över ett bygge. Så det gäller att ha det stora perspektivet också. Yes.
Nu så har vi en avslutande fråga till samtliga. Vi har ju olika intressenter här. Vi har politik på lokal nivå, vi har fastighetsägare, energibolag, byggherrar här. Och så har vi en nationell företrädare från det politiska planet. Alltså jag skulle vilja att vi avslutningsvis, ni ställer en förväntan till någon av de här aktörerna här. Där ni vill se någon form av så här progressiv, framåtkliven, så. Tänka nytt eller annorlunda eller så. Du får börja. Börja. Ja. Jo, då tror jag ska bara så här. Eller det jag vill säga då, det är detta attraktivitet har vi varit inne på. Vi är beredda att diskutera alla möjligheter att i samverkan bygga attraktiva transportsystem i staden för era medlemmar, för era arbetstagare, för era hyresgäster. Vilken dag som helst. Så att, kan vi, när vi kan kroka arm och säga hur får vi attraktiva arbetsplatser och hur bygger vi staden till attraktiva ställen för både de som ska röra sig och de som ska bedriva näringsverksamheter, så ska vi nog hitta de lösningarna. Det är jag övertygad om. Jag tror inte det blir mer parkeringsplatser. Susanne, det är en mening. Ställ en förväntan till någon här på scenen. Ja, men jag säger ju, får svara i alla fall Märta, att vi är på i den dialogen. Men förväntan, det är ju att vi ska kunna använda den här nya mobilitetslösningen på ett transparent sätt. Det är min förväntning. Jag vill att alla våra medlemmar ska veta vad alla får för förutsättningar. Transparens. Hans, vad är din förväntan? Oj, på en mening. Ja. När kan vi ta ut en förmånscykel istället för en förmånsbil? Det är en intressant fråga och den ställer du då till Alf. Det blir så. Och det, jag förstår så det finns ju skattemässiga problem idag att göra en sån grej. Så att, och den frågan har varit uppe hos ganska många. Man kan välja en förmånsbil men man kan inte ta en annan. Man kan inte få en cykel istället till exempel. Mycket intressant. Ja, jag skulle nog vilja säga att en förväntan om att vi alla här håller både framtiden och nutiden i huvudet när vi tänker hur vi planerar både framtidens stad och utveckla nutidens stad, och vi gör det gärna i samverkan med det, både vad det gäller laddplatser, olika mobilitetslösningar för fastigheterna också. Alf? Min förväntan är att kommuner som Malmö ska fortsätta att driva utvecklingen framåt. Pressa mig och andra politiker, utmana systemet och våga tänka några steg längre. Det kommer alltid behöva kommuner som gör det. Och det tycker jag att Malmö jobbar på bra med. Tack. Stor applåd för det. Det lovar vi att göra. Panelen och kloka slutord. Tack så mycket. Tackar. Tack för att ni lyssnade och var här.